keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Surely you'll be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. Ja. I'd love to know what's in the cabinets. Ett litet mission av vad det är enda. Så det är mycket när jag satt där på YouTube och What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Ser ni hennes gapstone? Jag tror jag hittat en här innan. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Här är väl ingen här. Revelio. Nej, det är inte det missionet vi ska göra. Vi ska göra ett annat mission faktiskt. Vi ska göra Depulso i alla fall. Den. För att få Depulso så kan man... I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Hope you're well. Nothing better than a few pints of coffee. Revelio. Borde visa blått i alla fall. Men jag ser ju ingen här. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio. Här har vi det. Halleluja. Vad händer nu då? Revelio. Alohomora. Ja. Revelio. Ja, ingen här va? How are your assignments coming along? I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso.
Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. Pulso. Det är pulso. Så. Jag har lärt mig You've det. got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates. I suggest having a go at the enchanted books here. Pulso är bakåt, okej. Det tar vi bort så länge. Ja. Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. Confringo. Accio. Still at it, I see. Well, repetition can be an excellent teacher. Revelio. Vad är här nere? Och ett lock till. Ja. Så. Hallå? Ja, det gör jag, Martin Åkerman. Detta är Switch 2-versionen av Hogwarts Legacy. Ja. Där är lite skillnad på denna och Switch 1-versionen. De har ökat grafiken på den här. Och FPSen, vad jag vet. Och där ligger inga loading screen och sånt till vissa delar och sånt numera. Nej. Där har du en What do till. we have here? A demiguise. Den behöver vi ta. Jag behöver köra natt i alla fall. Så natt kan du köra när du vill tydligen. Meet me in my classroom to learn Defindo, the severing charm. It's typically used Revelio. a powerful weapon when needed. Ska köra där, va? Så. Lumos. Det är vid trappa, okej. Revelio. Why do students always frown? Peace and burn the castle down! Nej. Då ska vi se här. Reveal. Där är... jag får vänta att den blå försvunnit. Så. Enhörningen, var har vi där? Den är nummer 1. Och den är där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det är 8, så 1 där borta. Nummer 9. 1 är där. Enhörning, va? Där. Sen har du en spindel. Var är du? Du är där nere. Det är 9, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 är det till och med. 8. 8, 20, så 2. Så den har så ut så. Nej, där har vi det. Kolla nu här. Nu försvinner det och då öppnas den. Revelio. Så. Lumos. Sen tar vi den där och går vi till den här tavlan här. Du får inte tappa den. Och sen släcker du den och sen fäster den sig. Då får vi en här. Sen försvinner ju den.
Ja. Jag kan... visa här, ska vi se. Hogsmide. Vi kan ta den där. Jag tror det är loading screen och så här när du förflyttar oavsett vilken konsol du spelar på. Men... men in till hus och sånt. Jag tror Hogsmeade jag tror alla hus i Hogsmeade nästan är loading screener. Nu ska bara hitta var utgången är. Den är väl här. Där har vi den. Eller? Jo, det är det. Här är den. Kolla nu här, ska vi se. Här har loading screen varit. Du ser de första 2 lamporna. De som kommer här är egentligen en bro över. Eller sånt. Så springer du igenom istället. Så här är en sån valv kan man säga. Här där de här 2 lamporna står. Här är ett valv som går så. Böj över. Så när du går fram hit. Ungefär hit här. Så måste du trycka. Men det behöver du inte längre. Och sen om du ska in i hus och sånt. Jag vet inte om det är alla hus eller så. Som du kan gå in i direkt. Eller om det är loading screener. Det var ett tag sedan jag körde den versionen. Eller jag körde den 5 juni. Där. Så det är ju snart 3 veckor sedan. Men jag tror att Fast Traveler gör så att du kan ändå... den kan vi köra. Den är ju här nu. Den är här där jag är ju. Den är här. Jag tror att till och med in till 3 broomstick. Är det loading screen i 3 broomstick också här inne? Den här 3 broomsticks. För att nu är det att du kan bara gå rätt in så. Hello there, nice to see you. Nu ska vi snacka med henne. I wanted to thank you again Så for your help with Rookwood de and har Harlow gjort the det day of the mycket trumpet bättre om tale. man tar ta. Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Där finns en... Glad you and your friend were here when they found you. Hej. Om man ska köra... Du kan köra en uppgraderad version på Switch 2. Om du har Switch 1-versionen som download eller fysisk utgåva. Jag har min som fysisk nämligen. Och sen blir det att automatiskt du laddar ner den på Switch 2 som en download-version då. Ska vi se. Ja. Så finns det 2 olika versioner. Finns ju Deluxe Edition, finns ju vanliga. Den vanliga kostar 114 kronor istället för 689. Om du ska ha Deluxe Edition, då är det 169. Om du har fysisk utgåva och ska skaffa den längre fram och sånt, så You were speaking to a goblin here that day. Yes. innan du väljer din profil så står det additional content. Om du går in där och trycker på den första så aktiverar du din discount där. Och sen loggar du bara in på din Switch 2 när man har skaffat den. It seemed as though you were on good terms Så with him. kommer rabatten direkt ligga inne We på met din when I was waiting profil. tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind. Och då är det But you're friends now. 114 eller 169 kronor. Hadn't seen him Jag in tog years den when för he came in a few months 169. ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists.
Lodgok är is nice. as worried as the rest of Den us är about nice what's been faktiskt. going on. Det enda problemet jag har nu är på Cyberpunk och jag har testat Street Fighter 6. När du startar den här helt plötsligt på, jag kör dataskärm. Det är ingen annan spel som gör detta. Den blir svart i några sekunder, sen kommer den igång. Men OBSen jag streamar till, allting fryser där, så jag måste trycka igång den på en knapp där för att den ska bli ordentligt på streamen och sånt i så fall. Om jag avslutar den så blir det svart också i några sekunder. Ja. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. När man kör handhållen, jag diggar den här, den är lite större i skärmen. Så den blir bättre att köra på handhållen. Information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Jag har lite olika. Vissa tycker inte om keycard, men de går fortfarande att sälja och sånt också, keycard. Det enda skillnaden är att vissa kör bara dockad. Sen vissa så jag tar ju med min ibland. Om jag reser någonstans så tar jag med den och sånt. Plain and simple. Never tolerated them in my own life. Faktiskt. Certainly won't tolerate them Jag going funderar på att skaffa en grej som man kan sätta på nackstödet till bilen där bak. Och sen sätta switchen i den, så kan du ändå luta där bak och spela och sånt också. Om man åker lite längre sträckor och sånt. Not much more than the fact that they seem to have some sort of uneasy alliance. Friendship between wizards and goblins is rare enough, but between those two... Jag ska ha Donkey Kong Bonanza. Tydligen så kan man göra så här att du kan game-sharea det spelet till en Switch 1 konsol också, men då är det bara 2 stycken bredvid varandra eller så. Ja. Då för att om man kör om du kör game chat som den här då då måste du starta game chatten och sen kan du spela med någon annan och den andra inte har spelet kan du ändå spela med personen. I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. Då ska vi se. Då ska vi dit där. Okej. Donkey Kong Bonanza kommer nästa månad. Den 17. Jag kommer inte ha den 17, men kanske några dagar senare den gången faktiskt. Welcome to the Hog's Head. Any empty seat is yours. Hello, Lodgok. Serona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. Men about Ranrock. om man har vänner som bor i närheten så behöver du inte ha gamechat nämligen. Då kan du gamesharea local kallas det. Så här. Så om jag gameshare här, join gameshare, så står det local user. Eller om man using gameshare session. Om man local user så så kan du ändå gameshare vissa grejer nämligen. Why should I trust you? Och det är väldigt bra tycker jag. Serona trusts me. And she said she thought our Och interests would be speciellt aligned. om de som har Switch 2 kan göra med varandra också. Det är också bra. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me.
I'm listening. Years ago, Och det är bra att de famous witch stole a använder sacred ju goblin Switch relic. Game Share till Has Switch that 1. now rests in a För att sarcophagus. Switch 1 In a tomb streamar accessible spelet only i by så the fall. wizard kind. Det är väldigt Ranrock bra and I också. had a Men då måste det vara a local. while Du back. kan inte köra The någonting relic annat. could well repair the chasm between us. Inte än i alla fall. Så. Retrieve. Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrock's plans with me. We will have to trust each Det other. blir ju svårare då. I, that you Jag har will ju abscond 5 with the switchar. relic, and Switch you 1 that har I'll jag. share what 5 I stycken. learn. Och sen har jag en Gather Switch whatever 1, en supplies 2 you may också. need, and meet me near the Men om witch's de tomb. gör en OLED och en light, då kommer jag väl ha det också. Så vad ska vi nu? Tom. Okej. Där uppe. Så vi får se vad de vill planera för allt detta här då. I'm ready. Good. There's no time to lose. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch Ja, du måste ha dem i närheten av varandra, ja. Men där är en grej som man räcker att göra en gång om man är lokal till exempel. Om du hälsar på någon Wizard kind sees things till exempel. differently. Så finns det något som heter virtual game card. Du kan låna ett spel av någon annan. Du bara vara lokal en gång tror jag. Så jag har inte testat det och så. Så säg att jag lånar ut Splatoon, nej inte Splatoon, vi tar ett som är download 13. Den har jag bara då som download. Eller den finns inte som fysiskt än. Ja, du kan både låna ut spel och DLC kan du också låna ut. Så säg att vi ska se här om jag har något som är bara DLC här. Där har vi Sonic Forces. Så jag kan trycka på den så står det lend to family group members. Och då, men för att göra det då måste man registrera i sitt familj på Nintendos hemsida tror jag det är. Du kan lend to group member. Vi ska se här. Jag vet inte. Jag vet inte om det funkar från Switch. De har ju den symbolen Switch 1. Men jag vet inte om Switch 1-konsolen kan låna ut till Switch 1-konsolen. Det vet jag inte om det går. Jag tror att du är tvungen att ha den andra jag kan kolla det. Jag har Switch 1 här. Du ser om det är batteri där vill säga. Vi ska se. Se om det går. Om jag har Splatoon edition här. Sen får vi se. Join. Ja, nu ska vi se. Tror att du måste ha kan gå. Nej, fel. Ska vi se här. Jag tar den profilen där som jag har allting på. Ska vi se.
De visar, här på denna här visar de bara allt som är download-grejer nämligen. Säg att jag tar den. Aha. Är inte den här connectad till internet heller? Du måste vara connectad till internet för att kunna göra det. Så. Där har vi den. Vi ska se. Om jag kan... jag är inte säker om du kan... eller vi kan göra så här istället och kolla på nät istället. Kolla. Ja, så. Där. Ska vi se. Ska vi säga här. But only when parents... Ska vi se... Ska vi se. Det står inte där. Ska vi se här. Game share funkar från Switch 2. Men Game share funkar inte från Switch 1 till Switch 1. Ja. Men frågan är om Switch 1 funkar till Switch 1 med virtual game card. Jag ser ingenting om det nämligen, så det är en väldigt bra fråga. Först annons från... Jag vet att du kan flytta över från en switch till en annan switch, det vet jag. Så. Det borde ju kunna funka. Det enda sättet ni kan göra det är om ni kan göra. Men för... Okay. Det enda du måste lägga in i så fall hennes e-mail till dig då. Om du ska låna dig till henne. Och den gör man... det enda sättet i så fall är att ni provar och lägga till varandra på där.
wonder goblins and wizards have ever been able to work Vi ska together. se vad The man differences gjorde om between det our är kinds inne and på myriad. Nintendo They seem to Store be. kanske. It may surprise you to know that I do not believe those Min differences account always to be där insurmountable. kanske. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Och du måste lägga till e-mailadresserna nämligen för att ni ska kunna göra det. Annars funkar det inte. Vad jag vet. Nintendo. Här står account.nintendo.com. Så loggar du in på ditt sånt och sen har du add members till exempel, så kan man adda member här. Invite user, create a new account för barn då. Så invite user, you should have account of people you know to join, okay? Sen skriver man e-mailadressen skriver, sen submitta, sen måste hon godkänna det i så fall. Och sen kan ni i så fall låna ut spel till varandra och du lånar dem i 2 veckors tid. Och du kan ta tillbaka det om du känner för det. Annars är det 2 veckor du så. Jag är inne på något som heter Nintendo Store, men jag tror att du kan gå in här också. Jag ska kolla det om det går här också. My Nintendo Store account overview, vi ska se. För då måste du logga in på samma konto eller så som du har redan. Account settings har vi där. Ja, jo det går där. My Nintendo går in på mynintendo.com blir det ju. Sen loggar du in på ditt eget konto och sånt där. Sen går du till någonting uppe i, jag tror det är högra hörnet. Du ser din ansikte eller profil där med namn, så trycker du där och sen trycker du på Nintendo account overview, den översta där som jag har på min. Och sen högst upp så går du till något som heter account settings och sen är det familje group och då bara loggar du in. Jag tror inte de behöver ha Nintendo Switch online, men jag vet inte om du måste ha det. Men om man spelar online så har man det vilket fall som helst. Så där blir det i så fall att du, ja. Jag ska testa. Jag tror att det gick att låna till en annan med Switch 1. Jag tror att det gick det, för att jag tror att jag gjorde det. Ja, jag har väldigt många switchar hemma. Jag vet inte om du kan se där. Jag har 1, 2 och 3. Det är 3 stycken där. Där är lite... Där. Vad var det? Mina joycons. De här funkar till Switch 2 också. Jag har 2 Pro-kontroller bakom mig också. Som funkar. Jag vet inte om tredjeparten funkar, men... Så, men... Ja. Du måste logga in med hennes e-mail och sen att... Sen måste hon godkänna det, tror jag. Jag tror hon får ett e-mail, tror jag. Om att hon blir, ja... Ingår i familjegruppen då. Ska vi loggok eller loggok eller vad nu heter. Lokal wireless, ja, och internet måste ni ha, ja. För att så. För att det ska funka, yes.
Men det är bara att man, om man inte någon har innan så kan man logga in på telefonen om det skulle vara så. Så vi får se. Nu ska vi bara följa efter den här snubben. Men den andra där, game share, då måste den ena ha switch 2 och den andra switch 1. Det vet jag. Så mycket vet jag. Så om jag kan ju game share är att den andra laddas ner. Så Donkey Kong Bonanza kommer att använda denna funktionen sen. Både för game chat, då måste man gå i game chat, eller local user till switch 1 också. Så om någon, och då de visar en direkt nu häromdagen som jag har gjort en video på som jag ska släppa snart också tror jag. Nej, inte den va? Nej, den ska vi ta ja. Så. Försikt, nej. Nej. Den tar vi. Så. Jag måste sälja lite grejer här sen. Den håller jag på med upgrade-grejerna. Här får vi lite grejer här. Vad är det för någon? Det kan vi ta. Så. Ja, om ni ska låna varandra så måste ni vara i närheten. Jag tror det räcker 10 meter fram, men om man är i samma hushåll och bredvid varandra så är det inga problem. Så. Och sen om du ska låna ut det ena så vi kan ta den här bara för att visa. Lend to family group member så. Sen står det att du lånar ut det till 14 dagar. Här kan du läsa om det också. Det finns ju på Switch 1 grej så du kan läsa här vad det är för någonting. Så du kan låna upp till 14 dagar och sen får du tillbaka det spelet automatiskt till dig sen. Faktiskt. Så om jag lånar ut jag kan ju inte låna ut den egentligen. Jo, det kan jag för att jag har det henne på den här konsolen ju, men så. Men man lånar till familjemedlem eller grupp står det. Så lånar du då till den. Och det är 14 dagar. Sen bara så att du kan vänta. Ta tillbaka den sen om du vill det. Om du, för att du kan inte spela spelet under de 14 dagarna nämligen. Det är det. Jaha. Jag väntar ju på dig. Kom nu på. Men det med game share är faktiskt rätt roligt. Gamechatten funkar väldigt bra. Kan säga det, väldigt bra med ljudet och allting. Det beror på hur långt ifrån du är micken. Om du kör med hörlurar så går det genom den. Om du kör genom... jag vet inte hur den nya Pro-controller ser ut. Jag har den gamla. Den nya har en 3,5 mm plugg där så du kan plugga in dina hörlurar direkt där. Här har du create chat. Så de som är gråa så här har inte aktiverat det. De som är synliga så här
är aktiverade. Du måste aktivera med ditt telefonnummer för att kunna aktivera det. Så när du kör där så kör du igenom ditt telefonnummer kan man säga. Vad kör du annars för spel, Åkerman? Var är du? Personligen så kör jag lite olika. Nu blir det Hogwarts Legacy för att jag vill bli klar med den på Switch 2 också. Jag ska köra 100% tänkte jag. Sen har vi cyberpunk och ska vi köra också. Jag har aldrig kört det innan förrän på Switch 2. Split Fiction är väldigt bra spel. Den finns bara på Switch 2. Vad jag vet, det finns inte på ettan. Den här Hitman trean finns på Switch 1, men det är bara cloud-versionen. Mario Kart World är roligt. Jag ska fortsätta med det sen. Jag har 3 figurer till att låsa upp. Fortnite kör jag en hel del. Jag har en hel del på Switch 1-versionen. Du kan se här. Det är väl 2 månaders tid allt som allt. Men jag har kört i ett antal år. Det där är Switch 2-versionen. Då är det 60-65 timmar jag har kört där. Men här nere däremot är det mycket längre. Där har du en 3000 till 3005 timmar har jag kört där. Jag har kört mer för att jag har det på och startat lite här också. Där är Fortnite lite wild för att där är 35 timmar till. 35-40 timmar till. Så ja. Jag har lite på Fortnite. Jag kör ju varje säsong kör jag. Tills den är klar. Jag har till 8 augusti att köra 100 levlar till. Jag har kört 100 levlar. Jag har inte köpt upp mig denna säsong faktiskt. Så. Väntar på några spel faktiskt. Det är vissa spel jag inte ens vet vad det är för några heller. Så and there it is. The witch's tomb. Oh, dreadful looking place, isn't it? I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should Oh, have boy. an advantage. Now, before you set off, do you have any questions? Vi I börjar där suppose you have nere. any idea what could be waiting for me inside the tomb? Considering a dark witch was involved, I suppose there's a chance you may encounter the dark protectors, known as Inferi. The foul creatures thrive on darkness and the cold. Vanquish them with light, force, and most effectively fire. It seems Ranrock and Rookwood are conspiring. Why would that be? I had heard this,
When the dark-hearted conspire, they seldom Jag make their tror full att detta intentions kör clear i to one 60 another. FPS I can only faktiskt. speculate, Jämför but I med imagine Switch their alliance is 1-versionen uneasy också. and quite fragile. Let us hope that ours is less so. Där. What about this helmet makes it so special? The helmet of Urtkot is an ancient and storied relic, forged during a time of unity among the goblin clans. It inspired greatness, that is, until it was no longer ours. Then it became something else. A symbol of what has been lost, of all that wizard kind has taken from us. Reclaiming it would mean a great deal to goblin kind, and to Ranrock. He would be Det grateful to som me folk should I inte return it. tänker på är att oavsett vilken konsol du It all seems spelar clear to på me now that we're here. så I äger do du hope our egentligen alliance proves inte fruitful. spelet. Again, För att I de wish kan, you de luck. kan stänga av ditt spel oavsett om du kör single Be player careful. eller om du kör någonting annat. Yes. Nu ska vi se här. Nu är vi i grottan här. Vi ska neråt va? Revelio. En blå dörr där. It's sealed. Nej, tre stycken. En till där då. Där har du den. Det innebär att vi ska göra den va? Moss. Curious. Så. Ja. Så vi ser här vad som händer nu då. Hallå? Alan's beard. Revelio. Revelio. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Revelio. Ska plocka på mig så mycket jag kan här. Vi gör det först och
sen kan vi gå ner här, va? Nej, jag kan inte göra det. Okej. Lumos. Det är lugnt. Revelio. Vi gör så här då, vänta. Vi kan göra så. Kan man få lite från de här då. Så. Jag fick en blå istället och den är mer värd, så det är bra. I have a feeling I'm not alone here. Oh boy. Jag vill det då. Closer. Confringo. Ah, they're certainly persistent. Ah. Confringo. Så. Revelio. Closer. Revelio. Ja. Där är en grej där uppe. Vad är det för någonting? Jaha. Då gör vi så här då. Vi kollar på den då. Aha. Den då. Där var. Blå, ger man blå. Nice. Revelio. Lite där, där är en. Där. Lumos. Lumos. Så lite så här lite gömda gångar. Så. Revelio. Ingenting annat här vi ska se. Nej, inte mer. Där var. Där var. What's that hanging there? Down I go. No other way. It's sealed shut from the other side. Där är en där. Upp med mig. Ja, ska vi
se om vi kan få en blå till då. Det är där. Jag tar bort alla gröna jag vill då. Nu var blå va? Hallå? Jag svarar så gott jag kan. Om jag kan svara på frågorna som ni ställer. Åh. Wow. Ja, då är en till. Då får vi en svård. Jag tror att det är här jag kommer ifrån. Ja, det var det. Det innebär att vi går ner samma väg igen och går den andra vägen denna gången. Vad tror ni om det? Så denna vägen här. Och en där. En. Och den andra är där uppe. Så det innebär att jag måste hit här och
Lumos. Fixa den först och främst. Lumos. Lumos. Nej. Då gör vi först så. Lumos. Kanske ska... Ja, du, bra fråga. This looks even more complex. Hur gjorde jag sist? Lumos. Also. Lumos. Lumos. Also. Lumos. Making this spin ought to raise that platform. That must be it. Revelio. Vi ska upp här med alla tre. Men hur? Lumos. Lumos. Aha, här har vi en till. Lumos. Aha. Lumos. Also. Revelio. Lumos. Ja, det här är 4 stycken, okej. Lumos. Så ja. Nu ska vi se här vad som händer. Kommer in här. Ska jag möta en boss till eller? The witch's final resting place. Lodgok said the helmet was in her sarcophagus. Jag ska hämta allting här först tänkte jag. Innan jag går dit. Ashwinder, your compatriots must have made off with the helmet. Lodgok won't like this. Better show this to Lodgok.
det? Ah. I know there's a mechanism to open this door. Lockcock, Gogcock eller vad han nu heter. Någonting sånt i alla fall. Lodgok, the sarcophagus has been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn, they got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. I'll head there now. Good. There's no time to lose. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrock. Okay. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. Ja, vi så då. Ooh. There they are, the Ashwinders. You've made a grave mistake. You will pay for your... You're going to regret that. From the last checkpoint gör vi det då. Jaha. You've made a grave mistake. Expulso! That's just the beginning. Incipio! Confringo! Vad är det för någonting? Okej. Vi har ju den. Vi kan ju ta det. Nej. Där va. Och sen tar vi det.
inte ens rätt på mig. Jag måste ändra mina ögon. Så jag kan få rätt potion på mig, tack. Finns kanske en grej vi kan använda, det är You will pay for your deed. Incendio! One in Berlin. Expulso! Is that all they're teaching in school these days? har jag ingen sån. Incendio! That was a mistake. Now just see. Expulso! Fighting with greens, are we? So Expulso! Step from the bus! This is not going well for you. Come back. Might want to look up. Expulso! Incendio! Expulso! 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 Rookwoods don't go down easy. Expulso! Jag har ingen sån här potion heller. Jag trodde jag hade flera stycken, men tydligen inte. Aha. Får vi se.
Protego, vilken är den? Så. Protego, vilken är det nu då? Ja, jag måste ju fixa sån potion. Jag kan inte göra... Jag kan säkert klara av det, men... So, the hunt begins. Can't hide from me. Your life ends here. Expulso! Aren't we? Now to finish. Expulso! Expulso! Now you've gone too far. Flashes of inspiration. Expulso! The lamb returns. Det var den här kvar. Okej. Det gick ju bättre än vad jag... Oh. Fiska här uppe. Här är någonting där uppe. Okej. This is for Rookwood! I'll make you wish you were back at school. Stand and fight me! Det är med dig då. Så. Vad ville du? Det... Ja. Jag vill se dem. Looks rather dark in there. Never stopped me before.
Så. I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile. Remarkable. Vill ni se Fortnite lite? It looks stunning, Lodgok. I see Då why ska you jag wanted it fortsätta back. lite till You på did den the här thieves a kanske. service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Huh, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. Jag kör väl This should lite earn till Ranrock's sen. trust. I will take it to him immediately. Kör vi Fortnite May off-screen distract him kanske? from his search. His search? It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned. Okej. Quest complete. Main quest är klart. Okej. Vad ska vi nu då? Quest har vi där. Det var ingen kvar här. Nej. Glacius, Wingardium, det var Mandrake och multiple enemy. Mandrake. Ja, use a Mandrake on multiple enemies. Okay. Final. Visible Thunderbrew against enemy. Acquire and use Thunderbrew potion. Och vilken är Thunderbrew? Nej. Där har du den, ja. Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. Okej, då går vi till Broomstick då. Hooksmith. 3 Broomstick. Nej, vad är du då? Där är Broomstick, okej, den där. Då gör vi så bra. Ja. As I mentioned, my sister Anne misses Hogwarts. She hasn't been herself lately. I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're faring well. Hello, Serena. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something. I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young.
Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Why does Mrs. Spruttle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Då ska vi gå vidare. Ska vi se här. Could you meet me in the courtyard? Jaha, vad vill du då? Revelio. Du är här borta, va? 400 meter. Vad vill du här uppe göra då? Nej, vi kan inte flyga här inne, okej. Nej. Oj. Så, ja. Den topp. Så. Vi behöver några timmar. Japp, vi behöver 4 till. Sådana. Okej. Revelio. Här kan vi. Who lived here, I wonder? Ja, en ballong. En. Vad är de andra? Där är en där. Jag ska ha 5 stycken. Och där är en. Okej, jag har alla här. Okej. Jag lugnar puckar. Där har den sista, ja. 5 stycken av de här, så... Så. Not sure how I'd fare in a little place like this. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Så. Hello, Mrs. Spruttle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect Horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Spruttle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Horklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful.
The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Serona also mentioned that Mr. Spruttle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Serona over a butterbeer or two. Those two were always like two bow truckles in a branch. Aiden took ill when he was collecting hawk clumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk clumps and collect the box of letters there. Okay. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Serona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed. Kan jag få levla upp? Jag var 100 levlar för att få allting. Men Serona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Oh, goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Okay, nice. Thank you, Mrs. Spruttle. Thank you. I'll be here if you are able to collect Doris those hawk clumps. Spruttle. Doris Spruttle. Alright, my mate. Okej, då har vi snackat med henne. Find and enter to the cave. Bardolph Beaumont should have Jag ska sälja lite här då. Upper Hogsfield is being terrorized. I couldn't help it over here. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. My brother Bardolph dared to stand up to them and ended up in St. Mungo's. Okay. Simply at my wit's end. Vi ska se här. Why don't you simply leave the area for now? Upper Hogsfield is my home. Bardolph and I grew up here. No, we are standing firm. Once my brother returns, then we shall decide what to do next. He's gone to seek Victor Rookwood's advice. I didn't approve of that idea, but perhaps in the end it will help. Okay. You said Ranrock's loyalists have set up camp here. Where precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. How did your brother Bardolph end up in St. Mungo's? Bardolph had spent the entire day hand-picking herbs Hallå and gott roots folk, When a hoppas group of allting är Ranrocks bra. appeared and demanded the Hogwarts harvest Legacy themselves, på Bardolph Switch 2. refused. In their anger, they held him against kör a nu. rock and robbed him. The moment he left St. Jag har Mungo's, kört he igenom vowed det, men jag revenge. ska försöka köra 100% denna I gång. worry he may Får be vi se. dabbling in magic that he will one day regret. I am unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. Okay. Has the situation with Ranrock's loyalists improved? I'm afraid not. I fear my brother is only one of many who will have suffered at their hands by the time they move on. If they Jag ever kan do. inte köpa någonting igen. Aha. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. How nice of you to stop by. Revelio.
One of Ranrock's camps, exactly as Madame Beaumont described. Wizards are running scared, as they should be. Wizards are running scared. Hello? Someone. You're like a plum bumble, but well played. No! I will such one leg not quiet enough. I will make you sleep on my your heart isn't in this at all. Oh, you think you're so clever. I won't rest until you're dead. No! I will make you pay. Så. One more to go. Revelio. Ja. Då går vi ner och... An intruder! Revelio. Don't see myself doing this sort of thing forever, though. 1, 2, Fancy I'll have my own 3, operation 4, worked out one 5. day. People working for me.
De är fler än vad det har visat på skärmen, så är det. Does Hogwarts teach you nothing about dueling? You've one less follower, Ranrock. Both camps cleared. Madame Beaumont will be glad to hear that. Revelio. Så. Ja. Då går vi tillbaka till henne här då. I do miss the bustle of Hello, Madame Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? It was harrowing, and they dug in their heels, but I managed.
When my brother returns, this news will mean the world to him. You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. I fear for other hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. Ranrock. What do you have for sale? Ja. Ska vi sälja lite då? Thank you. Sincerely. Nu kan vi sälja Marvelous. en I could always use more of these. Ja. Ja. Jag ser alltid som är rött. De vet jag inte än, men vi ska se. Oh, you like that? A fine choice. Så. Thank you for passing. Okej. Revelio. Alohomora. Så ja. Mine now, demiguise. Revelio. 5 stycken och jag har 13, så det är några till i alla fall. Och en sån. This could prove dangerous if I'm not careful. Och en Welcome to Upper sån. Hogsfield. Charming hamlet. Vad är detta här för någonting? Lower Hogsfield, I said that. Ja. It's like a place right out of a Shelley Revelio. Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Ska vi in i detta huset här och så. Lite massa lepers här i alla fall. Nej, ingenting mer där. Revelio. I detta huset har vi någonting. Där har vi ingen. Alohomora. Okej. Revelio. En där. Och en där.
Vi ska se, har vi tagit allting i den by nu då? Fyra, ett och field page är den enda vi behöver. Okej, field page. Bardolph Beaumont should have returned by now. Had by dock was... Excuse me, did you say something about a Bardolph Beaumont? Oh, hello again. How nice to see you. And yes, I did. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph. Only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot, I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. Shame, really. With Ranrock's camps cleared out, I have a feeling he'd have given up on dark magic altogether. Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive. De säger till och med Fortnite i detta spelet här. Så ja. Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? Oh, he had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Victor Rookwood, at least, seems somehow immune to Ranrock's loyalists. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper. One that Claire knitted herself. Okay. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Revelio. My sincerest gratitude. Madame Beaumont, might I speak with you? I'd be happy to speak with you. Especially after your help ridding us of Ranrock's loyalists. Mrs. Sprottle told me a little more about your brother, Bardolph. Oh, dear Dorothy. Yeah. She'd go looking for Bardolph herself if she could. She mentioned dark magic, and even the Ashwinders. Despite my repeated warnings, Bardolph's been experimenting with dark magic near the edge of the forest. I thought perhaps he'd get it out of his system and it would gradually stop. But then one day, he didn't come home. Is there anything your brother took with him that might help to track him down? Only his satchel, journal, and a woolen jumper I knitted for him. That's all I can recall. Could Bardolph have run off? No, he'd never leave me here alone. He did speak of going to talk with Victor Rookwood. That worries me almost more than his attempts at mastering dark magic. Rookwood is as dangerous as Ranrock, in my opinion. I'll let you know if I see or hear anything about him. Okay. Thank you. How kind. I'd be so grateful to learn where he is. I know in my heart he's out there. Do be careful. I should be going now. Thank you. Okay. So. Revelio.
Var var du? Jag hörde inget ljud från dig. Så. Nej. Varför hoppar du ut där? Revelio. Revelio. Så nu har jag tagit allting men jag ska försöka ta den här som är där borta på andra sidan. Aha. Där har du den. Men den andra ligger här uppe någonstans. Revelio. Vi får gå runt om här kanske. Vi får se. Aha. Tony. Jag skrek kärleken nu. Ja. Kommer. Aha. Revelio. Den är i denna nivån här. Revelio. Regnar inte längre. Okej. Eller? Det gör det visst. Jaha. Jaha. Revelio. Den är någonstans. Hur kommer jag dit då? Jag vet inte hur jag kommer dit, men... Revelio. Confringo. Levioso. Expelliarmus.
det här uppe någonstans eller? Kommer man in här någonstans? Här uppe? Vad nu? Aha. Nej, jag kan inte komma vidare. Okej. Den där inne har jag plockat en gång tidigare, men hur får jag den då? Vad gjorde du? Kåk, pasta. Okej. Jag kan ta det där ut. Färdig mat. Ja. Annars jag slänger din mat. Det slänger du om du vill. Jag sa till dig. Jag kommer. Past the river, near the forest. I must be on the right track. An entry from Bardolph's journal. He overheard whispers. Plan, something to do with him. This mentions Inferi, and something about it being Bardolph's turn next. Okej. Jaha. Känns complete. Complete Murder's Trial. Okej. Rebellion.
Hur gjorde jag det? Inte ens jag vet hur jag gjorde det, men okej. Där ska vi vara. Combat. Vi har den, ja. Vi har den. Nu är exploring. Jag blev klar med en Merlin till. Jag vet inte hur jag gjorde det, men på något sätt blev jag klar med en till. Okej. Jag har ingen aning hur jag gjorde, men... Hur många platser har vi nu? Jag vet inte, gear är ju här. Är detta gear? Men... Vi pratar back till henne och sen avslutar jag. Så får ni se vad som händer imorgon då. Så. Madam Beaumont, I do have some news of your brother. Oh, please tell me he's safe. I regret to say that Bardolph had been turned into an Inferius, and I had to kill him. What? But how could you possibly think that an Inferius was my brother Bardolph? That's absurd. He was wearing a woolen jumper, hand-knitted. No, this can't be. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madam Beaumont. What more could I have done? Oh, Bardolph. Jaha. Så. Update är bra. Side relationship är bra. Revelio. Vad är det för någon? Black Wando. Den tar vi.
Nej, vi gör en grej faktiskt först. Vi går och till Hogwarts, va? Kör vi där. Ja. Den. Köra de här grejerna först och sen kan vi avsluta. Deke? Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Knapsack. Okay. Oh. Perfect for gathering and transporting beasts. Oh. Pleasant little breeze. She also mentioned that... Precise, you see? Jag som skulle till. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go. Det var ju väldigt mycket grejer som jag kunde använda nu. Så. Handskar tar vi, va? Ja, 58, 57, 53. Då är det den vi ska ha. Den då. 64. Ja, den. Och 57. Ja. Ja. Var egentligen man. Sen har vi den. Så ja. Vad kan man se hur mycket man har? Hur många grejer man har här? Hur mycket man kan ha i det här? Öken. Där 942. Quest, ja. Jag har 4 quest kvar så vi kan... Nej, quest här. Knapsack, det är den, ja. Då får vi konjur spellcraft och konjur spellcraft. Okej. Ready. Och sen har vi den också. Miss Sebastian in Fieldcraft. Okej. Okej. Det är main questen. Då är det bara 2 kvar där. Okej. Nice. Nice. Då ska vi se setting, va? Gör vi så. Och vi savear, va? Tretton timmar är det nu. Manual save. Okej, nice. Ja, bra. Då är det klart. Så avsluta här så kommer jag in imorgon igen. Om ni vill fortsätta se på resterande då så hörs vi.